PF nummer 2 eller 5. En tröja kostar 400 kronor. Hur mycket ska du betala om du får 10% i rabatt? Så det finns olika sätt att göra här. Om ni vill använda min triangel där så har vi hela delen och andelen. Hela är hur mycket kostar. Det är 400 kronor. Delen, det vet inte vi. Men andelen är 10% eller 0,1. Eller kanske kan jag göra i brockform, kanske det är lättare. 10 hundradel. Eller 1/10. Det är bra. Triangel säger så här, för att räkna delen. För att räkna delen. Så vi skulle multiplicera hela, alltså 400, multiplicera med den andelen, 1/10. Så har vi 400, dividerar med 10, så har vi 40 kronor. Och frågan är, hur mycket ska du betala om du får 10% i rabatt? Så har du 400 att betala, jag skriver in här, att betala. Har vi 400, så tar jag 40, så får jag 360 kronor. Ett annat sätt att göra är så här. 100% motsvarar 400 kronor. Och då 10% motsvarar 400 dividerat med 10. Så har vi, därför vi måste dividera med 10 där, med 10 där. Så har vi 40 kronor. Det vill säga att betala är 400. Så 340 som vi har gjort. Så här får vi 360 kronor. Ett annat sätt att göra är att vi har förändringsfaktor. Så har vi 100%, subtraherar med 10%, så har vi bara 90% som vi skulle betala. Så att nya värdet, eller nytt pris, eller den här är 90 tiondelar, är 100 delar eller 9 tiondelar. Nya priset enligt den här triangeln, den lägsta, så har vi förändringsfaktor, alltså 9 tiondelar, multiplicerar med gamla värdet, 400. Så har vi 400, 9 multiplicerar med 400, skriver jag, dividerar med 10. Så får vi den, blir 1, så har vi 9 multiplicerar med 40, är 360 kronor. Därför 9 multiplicerar med 4 är 36 multiplicerar med 10. Ett annat sätt är att vi har 100% motsvarar 400 kronor och 90% motsvarar, det vet de inte, så skriver de x. Har vi x dividerat med 400 är lika med 90 dividerat med 100. Om det finns här i båda leden 400. Då har vi x är lika med 90, dividerat med 400, dividerat med 100. Så den här blir 4. Så har vi 90 multiplicerat med 4, är samma sak där, 360 kronor. 1, 2, 3, 4 sätt att räkna. Det är inte dåligt.